Tack. Nummer 5, den tredje finalisten från restaurang Lilla Ego. Vi tittar då på uppläggningen. Det är alltså 14 tallrikar som ska presenteras. Juryn får sina tallrikar, fotografen får sina och jag och Marie äter upp en. Ja. Och det viktiga då när man lägger då, nu ser vi här att Jimmy har förberett och missanplatsat då de här små högarna på bläcket så att det bara lyfter det upp på kreationen här. Jimmy har en noribakad hälleflundra och sojagratinerad kungskrabba. Serveras med ett riv på krabba och mandel samt en sallad på broccoli i olika texturer. Ingefärspicklad gurka och alg. Ja, här har vi också då en tydlig tendens till det här asiatiska då. Norin är ju kraftfull i smaken, fast den är väldigt tunn och liten i rätten så kommer den att sätta smak. Broccolin kommer ju vara väldigt tydlig, fast det är en mild ingrediens. Ingefäran kommer ju då givetvis kännas av.